Ska vi köra då? Ja. No, gå ut därifrån. What the fuck? Du får inte hålla på att ringa dig. Ja, men jag har ingen annan svar. Ja. Vad svarar man? Ja, ja. Då går vi in så vi kör. Jag gör det vi. Kan du sluta ringa mig? Danne! Sluta! Avböj! Avböj? Fuck you. Nej, avböj och gör dig. Okej, då får jag ta och ringa Vigge istället. Stör honom. Nej. Stör honom istället, snälla. Jag är inte ens kompis med Vigge, står det. Den är här. Ja, men jag kan inte se någonting, mina sådana står ute. En till. Jag hör väl. Oj. Jag ska vara ash is the trash no. Jag slänger in massa bomber in vid gisslan. Gör du det? Det är lugnt, jag bara bombar in. Det är bra Vigge, det är viktigt. Jag tycker att det hade varit bra. Surprise motherfucker. Jag dödade nästan hostagen. Shit. Jag är synd. Jag behöver hjälp. I'm bleeding out. Vigge! Var är du? Högst uppe. Inomhus. Det är lugnt, jag hoppar in nerifrån. Nej! Jag ser hans ben. Han sitter med i gisslan. Snyggt, Vigge! Riktigt nice match. Who dares? He's climbing a window, snatching your people up. Jag är nedskjuten. Jag också. Jag körde igenom killen. First floor. Emil, shot! Ja. Varför är det Emil? Han blev skjuten. Det var plötsligt. Ja, han fick mig av någon anledning. Vad gör han? Ja. Hur kunde jag dö? Va? Hur kunde jag dö av det där? Vad gör du? Vad är det nedanför? Vad är det? Så det liksom upp mot taket och sprängde mig. Vad håller ni två på? Skoja. Vilken jävla. Jumlad. Goddammit. Oh shit! Jävlar Vigge, spring. Va, helade honom så? Ja, jag är dock. Fuck! Kom igen, det är 20 sekunder kvar! Fick henne. Oh my! Fick jag inte två? Kom bort mig! Nej! Nej! Nej, det var 1 sekund kvar! Fan är det så bra rubban? Det är Warfighter. Jag injurar någon. Oh, fuck! Han sprängde sig själv!
Han dödade mig också. Du överlevde? Ja. Akta sig för det, va? Jag måste ladda om. Det är ett problem. Ta honom! First floor. Jag var under killen hela tiden. Du ser rummet här. Ja, hur kan ni inte spänga? Danne, akta. Danne, akta dig. Jag ska skjuta där. Jag sprängde någonting i alla fall. Wires. Bullshit. Kommer du där uppe, va? Det är IQ left. Jag hör honom. Det kan lika gärna vara Vigge du hör, för Vigge står. Nej, landet är så stilla. Den är där nere. Bullworn. Lolle, han sprang in i den. Kom hon flygande. Hello, I would like to buy some things. Hey, Emil. Hey. How are you doing? Scissor me timbers. Oh, of course, yeah. Shit. Oh, yeah. Double kill. Oh. Triple kill. Oh. Quad, va? Danne, vad gör du? Jag pangar. Here's Johnny. Come on. Wait, Norway barricaded. Där var han. In i hörnan där. Vilken jäkla hörna. Kunde vi eldstenen. Där. Jag försökte skjuta. Drop shot. Surprise, motherfucker. Flawless victory! Yeah! Boy! Fick en kill och det var den sista killen. Yeah, level 22.